Hej och välkomna till Västergötlands ishockeyförbunds hockeystudio. Med mig i soffan idag så har jag Linus Börjesson. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Som har varit då gästtränare hos Västgötaveckan nere i Billingehov idag. Där vi har haft 68 spelare på isen. Vad var det för reflektioner från en sådan dag? Reflektionen är att det var bra driv på spelarna. Lyssnade, var lyhörda, utförde övningarna med bra inlevelse. Väldigt, väldigt roligt. Och väldigt roligt att vara tillbaka i Västergötland. Det var kul att se. Du hade ju även en föreläsning för vår tränarakademi. Tänkte vi kunde komma tillbaka lite sen kring där du jobbar med idag med i Frölunda och sånt. Men du kan väl presentera dig. Vem är Linus Börjesson? Linus Börjesson är 30 år gammal, född och uppvuxen i Alingsås, där jag började min spelarkarriär. Försvann sen 3 år på gymnasiet till Mora och kom sen tillbaka och avslutade med ett spelarår i A-laget i Alingsås. Sen hade jag ett uppehåll på 2 år från hockeyn, där jag pluggade istället. Och lite av en slump så hamnade jag sen tillbaka på tränarkarriären. Och sen dess har jag varit hockeytränare och faktiskt haft förmånen att, förutom det första året när jag var ideell ledare, så har jag faktiskt haft förmånen att få leva på ishockey. Hur kom det sig att du blev, när du hade slutat spela, när du hade uppehåll, hur kom det sig att du blev ledare i ishockey? Det kom sig att jag, efter jag var klar med plugget, så bodde jag i Alingsås och fick ett samtal från en gammal tränare till mig. Så han var min tränare när jag var äldre, ungdom, junior i Alingsås då. Så ringde och sa att han skulle börja träna A-pojkarna i Alingsås, men hade svårt med matcherna på helgerna. Så han frågade bara, liksom, är du intresserad av att hjälpa till? Du får ta matcherna och så är du med på träningar om du hinner och kan. Och då tänkte jag att jag var ganska sugen. Jag hade fått tillbaka lite sug för hockeyn igen. Så jag hoppade med och var ju nere på några träningar. Och sen så insåg jag väl efter första matchen ungefär att ska jag vara med och coacha matcher så måste jag vara med på alla träningar, för det är ju på träningarna jag kan jobba med det jag ser på matchen vi behöver jobba med. Sen dess är jag ungefär 3 veckor in i det, sen dess är jag fast. Som sagt, du började i Sörhaga. Sen så blev det klivet till Kungälv. Ja. De hade ju då, på den tiden så hade de J18 Elit. Tyvärr var ju det. Mitt år var ju sista året vi åkte ur, avslutade säsongen med att åka ur där. Men det var ett steg vidare i tränarkarriären att få upp och testa på och coacha på elitnivå. Och möta Frölunda, HV och Linköping och de lagen. Att det är ditt 5:e år i Frölunda nu? Ja, stämmer bra. Men du har även jobbat som tränare i distriktslagsverksamheten, både i Göteborg och i Västergötland. Vad har du för reflektioner och erfarenheter att ta med dig i den vardagen som du är i nu, när man har jobbat så? Det som man får testa på med distriktslaget är ju dels att jobba med duktiga spelare, men också den här att det ska man inte sticka under stol med att det betyder mycket för många att vara med i distriktslaget, vilket gör att man får möjligheten att guida ganska unga spelare i att bli trygga i att prestera i en turnering och i en uttagning till TV-pucken där de ofta känner en viss stress och press. Så det är väldigt lärorikt att få jobba med det här med att liksom skapa tryggheten hos spelaren att göra sitt bästa. Sen om det räcker hela vägen eller inte, det är liksom just det här, jobba med att få fram det bästa, hur man skapar den tryggheten. Ser du några skillnader eller skillnader mellan Göteborg och Västergötland, hur de jobbar? Liksom, nu är det ju några år sedan du var med i Västergötland, så att det har väl utvecklat sig både i TV-pucks, hur turneringen spelas givetvis, men även organisationen kring. Ja, det jag var med årgångarna 00 och 02, så det börjar faktiskt bli några år sedan nu. Men jag skulle säga att stora skillnaden i slutändan är att Göteborg är, även om det är en stor stad, så är det en stad. Så min upplevelse är väl att det är lite liksom tajtare mellan spelarna, känner varandra bättre på förhand redan. När vi kommer till första distriktslagssamling så har många av de här spelarna redan träffat varandra. Så det blir ganska snabbt en viss typ av sammanhållning där. Sen är det också lite annan skillnad, man kan göra lite mer på vardagskväll i Göteborg, för alla kan ha ungefär max en timma till samlingen och sådär. Så att
det är lite lättare att göra någonting snabbare och enklare. Mm. Västergötland var ju lite, liksom, det var lite längre resor och det var lite större apparat och dra runt på det sättet. Mm. Det är ju skillnaden. Sen likheten är ju att det är spelare som vill utvecklas och bli så bra som möjligt som kommer till verksamheten. Mm. Nu har vi ju pratat om dig, men nu tänkte jag att vi skulle prata lite om ditt, det du livnade på, ditt arbete som spelarutveckling i Frölunda. Hur ser den organisationen, ser en dag ut kring? Man kan säga att det är ju en vardag som skiljer sig ganska mycket till, om man tittar på SHL-klubbarnas vardag skiljer sig väldigt mycket från andra klubbar. Jag har ju varit anställd både i Alingsås och Kungälv och där var jag i princip den enda anställd sportsligt i alla fall. Mm. Men alltså i Frölunda så är vi ju flertalet anställda sportsligt. Men jag har ju tre uppdrag. Jag jobbar med individuell spelutveckling i A-laget. Jag är på plats på träningsdagar. Finns tillgänglig för individuell träning före och efter ordinarie lagträning. Mm. Sen det kan vara att någon spelare vill jobba extra med sitt skott, någon vill jobba med sin skridskoåkning, någon vill jobba med sitt en mot en spel och så vidare. Men individuellt fokus på utvecklingen. Mm. Även en del individuell video är med där ibland. Sen är jag på hockeygymnasiet alla passen varje vecka. Lägger mycket fokus på skridskotekniken men också den individuella coachningen i spelet. Beslutsfattande i smålagsspel och så vidare. Så det är ju mitt dagsuppdrag och sen så är det ju ett par kvällar i veckan ungdomsverksamhet är på kvällstid. Mm. Så att jag är ju några kvällar i veckan i Wallenstamhallen där vi har våra ungdomslag. Och förutom att köra en hel teknikträning så handlar det också om att vara ett bollplank mot våra tränare. Mm. Att våra ideella ungdomsledare får stöttning att bedriva en bra verksamhet ledarskapsmässigt, teknikmässigt, spelmässigt, men får verktygen att hur bedriver vi alltid en bra ungdomsverksamhet. Mm. Hur stor är organisationen kring, om man nu säger, kring just den spelutvecklingen? Vi har ju en ungdomsansvarig sportsligt och sen har vi huvudtränare på U16, U18 och U20 ihop med att de assisterar tränarna där ganska mycket också. Och sen har vi såklart en A-lagsstab som är ganska stor. Det är målvaktstränare, det är back- och forwardscoach, det är headcoach Roger Rönnberg och det är videocoach. Och så är det fystränare på det, två stycken också då. Ja, det är en stor organisation. Ja, det är en stor organisation. Och sen så, nu kommer ju tjejverksamheten igång. Startar ju, tjejhockeyn är igång redan, men vi startar gymnasieverksamhet för första årskullen tjejer födda 05 nu. Så de kommer ju ha ytterligare en resurs som är där och jobbar med dem på hockeygymnasiet. Ja, det är kul. Det växer också. Ja, jättekul. Och Frölunda som förening. Ni har ju mycket kamper, eller sådana ledarkamper och målvaktskamper och sånt som ni bjuder in till. Och även vi har ju utnyttjat dig på våra lite sådana skills-träningar. Kan du berätta lite om den verksamheten? Ja, men vi har Göran Pegenius är ansvarig för det som kallas vår regionala utvecklingsverksamhet, regionsutveckling. Och vi känner ju att vi vill ju hjälpa, vi har ju de här resurserna och vi har ju folk som jobbar professionellt med det. Och vi vill ju hjälpa för att vi, alltså alla föreningar har ju inte den möjligheten, men vi vill ju att alla föreningar runt omkring ska bli så bra som möjligt på att utveckla och behålla spelare. För det gynnar de föreningarna, det gynnar oss och det gynnar svensk ishockey. Så där har vi ju, som du nämnde, vi arrangerar regelbundna ledarträffar varje år. Vi har haft en särskild ledarakademi som påminner om den tränarakademin som Västergötlands ishockeyförbund har startat. Mm. Där man, om man brinner för det och är beredd att lägga extra tid så får man liksom extra mycket träffar. Man får nätverk, man får föreläsningar av oss anställda i föreningen. Men sen anordnar vi också camper för spelare som kan komma in och är nyfikna på vår verksamhet och vilken spelidé som vi har och hur vi tränar och sådär, så vi visar upp det också. Innan vi avslutar, jättetrevligt att du hade möjlighet att komma hit och gästa oss. Men några medskick ifrån till ledare, spelare, ifrån från ert håll, från Frölundas håll, något att tänka på? Jag skulle vilja säga, alltså, om vi börjar med ledare, om vi utgår från att man som ledare vill
bli så bra som möjligt för att dels få hjälpa sina spelare men också utveckla sig själv, så är ju största medskicket att sök, lägg tid, sök information. Åk på studiebesök, gå på kurser. Det är väldigt få klubbar och tränare som säger nej när det ringer någon och säger att jag är intresserad, jag är nyfiken, jag vill komma och lära mig. Det är väldigt få som säger nej i Sverige, utan sök information, ta till av det som verkar bra. Och sen till spelarna så vill jag väl göra det medskicket jag gjorde med sista gruppen jag hade på is idag, att utveckling handlar i slutändan om vad man gör varje dag. Jag sa till spelarna idag att de har säkert haft 3 kanondagar här på Västgötaveckan, men det var 3 dagar. Det handlar om att göra det varje dag. Att man varje dag man kommer till ishallen så är man beredd att värma upp, träna med inlevelse, tävla på spelet. Att man liksom vill göra det här varje dag. De spelarna som vi ser som sen kanske kommer till Frölunda i 16-17 års åldern, de spelarna som orkar göra det, det är de som har bäst utveckling. Och med de orden så tackar vi Linus. Stort tack att du kom. Tack så mycket. Och säg tack för idag.